Hej yo YouTube! Välkommen tillbaka till nuvarande på min kanal. Nu med nya Creative-uppdateringen så kan man ju göra kartor i Creative fast på hela Battle Royale-kartan. Och i den här videon så kommer vi köra världens första proppant hide and seek på hela BR-kartan. Så folk kommer kunna vara över hela kartan. De får bara ha stora props och skitsvårt. Vi är typ 90 pers och det blir skitroligt och de har massa sjuka props. Så kolla färre på hela videon och kommentera vad ni tycker. Den här galen. Tumma upp, prenumerera på din klockan, använd gärna Kevster under Sport Creator. Och vill du vara med på sån här Creative Battle Royale videos och grejer, gå med min Discord, discord.gg/Kevster, så kör vi rakt in i videon nu. All right YouTube! Sveriges eller världens första prop hunt hide and seek på hela kartan. Jag kan flyga, vi har 89 spelare som kommer vara props. Och de kommer gömma sig i alla stora städer. Och detta har inte gjorts förut. Detta kommer bli så ballt. De kommer få några minuter på sig att gömma sig. De måste vara stora props. Och de måste vara synliga från luften. Så kommer jag flyga runt och försöka hitta alla 89. Detta kommer bli ballt nu. Så se till att gilla videon. Vill ni vara med på det här i framtiden, subba på kanalen och gå med min Discord. Discord.gg/Kevster. Och när nya säsongen kommer, vi kommer kunna spela. Kolla han! Kolla han! Han flyger som en stor ballong! Så att detta kommer bli skitroligt nu. Folk kommer få gömma sig. Och så kommer vi flyga runt och försöka hitta alla. Kolla han! Kolla ballongen! Hallå, du måste vara i en stor stad. Du måste vara i staden, brush. Och du är ingen... En paraply är ingen stor sak. Du måste vara stora grejer. Så de ska gömma sig. Så gilla videon nu om ni tror att detta blir ballt. Kolla färdigt på hela. Och så ska vi se vilka gömställen de är. Tänk nu på, ni som är med och spelar. Ni måste vara i städer som har namn. Rock, Greasy, Tilted, Reality, Shimmering, Flutterbarn, Shiny Sound. Ni måste vara i stora städer. Okej? Okay? Så kommer jag komma. Sen har jag, skulle jag inte hitta någon så har jag den här fuskgrejen. Så att det blir nice. Kolla ballongen. Kolla ballongen. All right, nu kör vi. YouTube, let's go. Vi börjar här nu. De kommer vara så här stora grejer. All right, det verkar inte vara någon där. Vi ska kolla. Den här är ju svinstor. Nej, den ska vara där. Är det någon som är något träd där? Ser vi någon som inte borde vara här eller? Det är nog fan ingen här alltså. Va? Vi ska se nu. Ser vi någon som gömmer sig här eller? Där! Första hittat! Olle är första personen vi hittar. Kolla här! Kan du unproppa när jag skjuter er? Annars tar det sån tid att döda er. Där är jag, Klaxis. Två stycken hittade YouTube. Vi ska se om någon har så här riktigt bra gömställen. Vad fan är det där? Kastrullkungen, den där var inte stor. Ser vi något som inte hör hemma här eller? Varför springer han för? Okej, ser vi något annat här nu eller? Ja, han hade inte gömt sig i alla fall. 80 stycken är kvar nu. Ser vi något sjukt stort här som inte borde vara här eller? Det där är inte stort. Det är lille... Hur fan skulle jag se han YouTube? Det var inte större än en bil. Okej, det är någon som borde vara en buss eller? Hej! Hej. Okej. All right, det där var nog alla här va? Tror ni någon gömt sig mer YouTube eller? Okej. Alltså, kolla så de springer runt. Alltså, varför springer ni runt? Kolla han. Varför springer du runt för? Kan du unproppa eller? Kan du unproppa? Man kan inte döda dig. Vad fan hände med den stora ballongen? Lasha. Det var ju en stor ballong här. Där. Lukas unproppade när jag sköt han. Okej. Okay. Hej! Det var stenen! Jonas! Hej! Han var en kaktus! T-rex! Där är vi till. Twitch Destroyer. Den där ser jag. Där var en till. Palmen. No lifer, okej. Okay. Ej! Den där skylten ska inte vara där.
Där ja. Den här ska fan inte vara där heller. Jo. De ska fan vara där. Där var en. All right. Var det alla här i YouTube tror vi? Där var en till. Nej, det var en till. Det var en till där. Nu ska vi se. Ej, den där ska inte stå där i alla fall. Kolla propppistolen är. Kolla, hans propppistolen syns. Kan du unproppa? Jag kan inte döda dig. Du måste unproppa. Där, Frey. Oh, jag hade aldrig hittat dig. Ave bro, jävla kung. Okej, är det någon vi har missat nu? Den där. Kenny. Hur fan blev han så liten? Alltså, så mycket jag... Ej, den där svampen ska inte vara där i alla fall. Där gurra. Den där tacosen ska inte vara där heller. Där ja, du tju. Okej, ser vi något mer nu som inte hör hemma eller? Oh, för... Det, där ska det inte vara en svamp. Sampe was taken alltså. Det är nog fan ingen här. Du ska inte vara där. Brutte och Glito, jävla kung. Man måste ju vara stora saker med och vissa lyssnar inte. Nej! Där ja, Anonymous. Hallå, trädet. Snyggt jobbat. Oh, jävla vad stor kyckling. Butcher. Där ja. Venom. Jag vet inte. Alltså, ser vi något träd som inte ska vara här eller? Ja då. Lovi. 56 pers kvar alltså. Nej. Ja, den där är väl inte stor nog att kunna se eller? Den där var ju inte större än en bil i YouTube. Tjonker den stad? Tjonker är fan en stad. Det kan vara folk här. Jag tänkte inte på det. Där! Åh! Vickips! Ja, men hallå, hur? Alltså YouTube, hur ska jag hitta någon? Alltså när man ska vara stor. Emil, hur ska jag hitta dig där utan att skjuta ut en sån? Man måste vara stora grejer. Åh, den där är galen. Hur missade jag den där av Fishboy? Var det någon som var där inne? Det är också så här. Hur ska jag hitta dig när du är så liten? Ni måste vara stora grejer. Det där var bra. Sweaty Bokel YouTube, det var riktigt bra. Kolla. Nice Colin, snyggt jämställe. Ja, alltså det är ju rätt stort dock. Det luktar bajs. Wow, nice jämställe YouTube. Nice bazooka korv. 40 stycken kvar, alltså wow. Jag har ingen aning. Där. Osten. Oh! Ja, men den där är ju pytteliten. Hur ska jag hitta dig? Martin, större än en bil. Och kolla han. Snubben, alltså. Streamman, YouTube, kan ni förklara en sak för mig? Man måste vara större än en bil och man måste vara synlig från himlen. Denna killen har gömts inuti som ett däck. Hur fan ska jag hitta dig? Ja, kolla. Större än en bil, kompis. YouTube, de lyssnar inte på reglerna tyvärr, så att jag måste använda den här, för annars kommer jag inte hitta dem när man kör hela kartan. Men ja, du... Nice, found your daddy. All right. 33 personer kvar, var sitter ni alltså? Alla skriver en gång i vilken stad.
Alltså sitter ni här? Alltså hur ska alltså hur? Wow. Vad fan var han? Alltså kolla den här killen. Alltså det där gömstället. Alltså raps. Folk har inte riktigt kopplat det här med stora grejer. Ja men det där stället är bra dock. Det där är så jävla smart. Ja, det där stället är så jävla smart. Lightborn är en jävla kung alltså. Ja, det där är alltså större än en bil. Streamman och YouTube, jag fattar inte hur folk inte förstår. Det var tre regler. Alltså kolla på han. Större än en bil. Reindeer bara sker totalt i det. Wow, vad fan. Ja, men hallå, större än en bil. Folk lyssnar inte. Vi ska se om Nixan har tagit något stort. Den där ska ju inte stå där i alla fall. Kolla på den här. Den här ska ju inte vara här. Du måste... Almond Earth. Hej! Anonymous. 26 pers. Man måste vara i stå. Hej! Oj. Fanta Hunter. Är det någon mer som är sån här sten eller? Det där är ju inte som en bil, chefen. Asolda, alltså förstår ni inte reglerna med större än en bil? Alltså stora props. Hej, här kommer han ju. Viggan, jävla kung. Större än en bil. Alex. Jo, där hörde jag någon. Ja, men alltså, det där är omöjligt om man inte kör en stad, Vinnie. Man måste köra en stad när man kör såna små grejer. Men kolla, jag skjuter ut så jag... snyggt. Gnurken, alltså. Det var ett bra ställe. Någon som är större än en bil. Ska det vara två stycken klätterställningar? Nej, det ska det inte. Peter Bott, jävla kung. 19 pers kvar. Undrar vem vita sist. Ja, men hallå ja. Det där är ju inte tilte. Såna här kan jag inte hitta utan att fuska. Alltså, det går inte. För de lyssnar inte på reglerna. Ed. Han tog flygplanets vinge. Felix, jävla kung. Vad kan sista vara då? Wow! Rockstar... shit. Men wow! Uppenbart. Missade jag den hela tiden, Mr. Bean. Fan vad sjuk. Jag träffade han. Polis Murgel, jävla kung. Båten ska inte vara här. Mackan. 12 stycken kvar. Sjukaste. Shit. Wow. Det här är ju faktiskt staden. 8 stycken hittade. Wow. Hej. 2 utspelat. Yikes. 6 personer kvar. Vilka är det som lever? Ute i... Wow. Tack. Där. Wow. Det där är fan ingen bil i alla fall. Nej! Har jag missat den här hela tiden? Sluta! Har jag missat den här hela tiden? Den här killen har ju först... Nej, han har sprungit runt. Jag har inte missat den alls. Han har sprungit runt.
Nej, nej, nej. Jag har inte missat den. Han har fuskat och sprungit runt. Försök inte. Jo, det är den här killen som fuskade. Jag såg han i början. Vid Melville, alltså du har för litet skin. Det är 2 stycken kvar nu. Men alltså de som tog stora grejer, ni var fan grymma. Alltså. Detta var kul alltså, men det var för svårt med hela kartan. När folk inte... När folk inte lyssnade med att ta stora grejer så blev det för svårt. Alltså. Man skulle liksom vara stora träd och grejer. Båda är tjonker, skojar du eller? De sista 2 är tjonker YouTube, hur är det möjligt? Ja, det där är ju... Ja, det är väl tjonker. Vi har en person kvar nu. Vad är den sista jävlen? Sitter du i tjonker alltså? Här kommer han. Sista var stål uppe. All right allihopa. Den här videon kommer vara jättemycket nedklippt. Ni får kommentera vad ni tyckte. Typ 40%, de hade ju mindre skins än vad man skulle, eller props än vad man skulle. Jag hade aldrig hittat dem. Det här var jävligt kul, jag hoppas ni tyckte det var kul att titta på med streamen i YouTube. Men hela kartan var sjukas. Alltså. Gillar videon allihopa. Oh my god, vad många det var som gömde sig.